Fattar du? Vi har 150 prenumeranter. Nej, göm dig inte. Fattar du? 150 prenumeranter! Tack för 150 prenumeranter! Tack för 150 sub! Nu ska vi fira! Då får man upp den. Dra upp hela. Min mamma! Skjut den! Ja, men. Vänta. Skjut in. Vänta. Det var bara kork på min. Vänta. Vad god det var. Vad äcklig vi var. Vi såg bara skit. Skumpa. Eller bubbel. Och vi återkommer när vi testar godiset. Och vi har blivit lite fulla nu efter skumpan, så vi kanske inte ja, vi kanske är lite snurriga och kanske sätter lite fel på betygen och skit. Men nu kör vi, så det här är tysk godis då. De andra dickorna köpte vi i Sverige, men ja. Det här är tysk godis. Vi börjar med den här. Så här ser den ut. Den heter något på tyska, jag vet inte. De säger nog inte, de kan nog inte tyska. Okej. Det ser ut som att det känns typ som att det är hallon, svart vinbär och jordgubb och någon krisp eller typ något energigodis. Har du redan testat? Du tänker se det. Tricks. Ja. Det ser ut som att det snöar i bilden, kolla. Ja, men den här var fan god. Och det är något vitt här. Den blev lite äckligare när det kom till det här vita, visst? Vi gör från 1 till 10. Från 1 till 10, jag säger 5. Jag är lite snålt, jag är också lite full, så i vanliga fall kanske lite mycket. Nej, det var ingen alkohol, det är högskap. Jo, det är klart det var alkohol. Fan. Nej, jag är med 5. Ja, 5. Nu tar vi nästa godis. Det här är den nästa. 100. Vi trodde det skulle vara olika smaker. Det var därför vi tog en sån här stor paket. Ja. Pumpar, värme, pumpar. Har du öppnat det? Nej. Vad fan? Nej, det var det. Den här typ är Duplo eller någonting. Eller var choklad eller någonting. Det står någonting. Nej, jag vet inte. Det är typ... Jag vet inte, choklad eller choklad. Det ser ut som sådär som ni testade i latkärnan, som den där bubbliga. Premiär på latkärnan om inte redan. Alltså, då testar vi. 1, 2, 3. Han suger på typ sån här skit. Ska vi se hur många sekunder jag tar upp den på? Jag var också jävligt seg. Vi tar en var. Så. Jag var också jävligt seg. Fick det testat upp. Ta en var bara. Du kan ta 2. Nej, jag tar också en. Okej, 1, 2, 3. De ser för äckliga ut. Fan. Han var faktiskt god. Det är inte för mycket, men... Fan. Man kan inte äta alla, men... Nej, inte rekommenderar som fredagsnys. Eller fredagsgodis. I alla fall. Det var godare än andra, men en 6. 5, 7 får den faktiskt med. Nej, 6 också. Kör nästa. Vi kan inte ge samma betyg nu. Nej, det får vi inte. Det får vi inte göra.
Jo, om det är 0 eller om det är en 1. Frukost. Sak eller? Typ hasselnötter. Och det är typ Precis som det. jag tror att det är samma företag som har gjort denna också. Den här. Lite kräm som Snickers. Typ som Snickers. Typ som Bonauti eller vad? Nej, fan, inte som Bonauti. Bonauti, vad man nu kallar det. Bonauti. Den här var den godaste. Lugnt. Nej, inte det. Jag älskar ju nötter. Va? Nej, jag älskar nötter, men jag hatar den. Nej, jag ser en 2 på den här. Kanske lite snålt. Men tack för 150 sub. Ja. För jag tror vi kommer länka ett frågeformulär. Och det är typ några saker, typ en lågmånad, andra saker. Och då så får mest röster kommer vi göra. En vloggmånad eller vloggveckor och så. Jag har typ vloggveckor. En serie och så. Och mer. Ni får gå in och kolla i länken. Så den finns ju då i beskrivningen. Men tack för att ni kollar. Gör en fet tumme upp och kommentera och såklart prenumerera. Så det blir nice. Kommentera vilka som vinner EM. Kommentera vilka som vinner VM. Alla, jag tror inte vi. Nej, jag tror inte. För nu, vi har inte 150 sub nu. Utan vi har 140 eller någonting. Så. Vi vet inte riktigt. Och då kanske när vi har 150 så kanske några redan har vunnit igen. Men vi hoppas att vi får det snabbt. Så tack för att du kollade. Gör en fet tumme. Ja, jag har redan sagt det. Hej då!